I denna genomgång så ska vi multiplicera och förenkla uttrycken om det går. Och då har vi i A-uppgiften 2x plus 1 gånger en annan parentes där det står y minus 1. Och här, rita alltid pilar när du ska multiplicera någonting i parenteser. Har du glömt det här, kolla då på min hemsida dallesmatte.se och genomgång på multiplikation av parenteser. Och då börjar jag med att rita pil 2x gånger y och så säger jag tyst för mig själv vad det blir. Det blir 2xy. Därefter nästa pil 2x gånger minus 1, det vill säga minus 2x. Sen går jag över till ettan och då så har vi 1 gånger y och då får jag ju plus 1y. Och därefter 1 gånger en minus 1 och plus gånger minus blir minus och 1 gånger 1 är en 1. Här kan jag inte förenkla detta med eftersom jag har xy, jag har x, jag har y och en konstant. Det vill säga här har vi förenklingen 2xy minus 2x plus y är minus 1. I B-uppgiften då har vi y minus 2 gånger y plus 3. Vi ritar pilar, alltid gör det jämnt trots att du är säker. Y gånger y säger du och då är det y uppe till 2. Sen har vi y gånger plus 3, då får jag plus 3y. Sen går jag över till nästa och då har vi minus 2 gånger y. Minus gånger plus blir ju minus och minus 2y. Och slutligen minus 2 gånger plus 3. Minus gånger plus blir minus, olika tecken gånger varandra blir minus. Och 2 gånger 3 är 6. Här kan jag förenkla lite. 3y minus 2y är av samma sort, så de kan vi förenkla. Y2 plus 1y minus 6. Där har vi förenklat det så mycket det går. I C-uppgiften då har vi 2z minus 1 gånger 3z minus 2. Pilarna igen. 2z gånger 3z, 2 gånger 3 är ju 6 och z gånger z är ju z upphöjt till 2. 2z gånger en minus 2, då får jag minus, 2 gånger 2 är ju 4z. Sen har vi en minus 1 gånger 3z, då får jag minus 3z. Och slutligen minus 1 gånger minus 2. Minus gånger minus blir plus och 1 gånger 2 är en 2. Här kan jag förenkla lite. Minus 4z minus 3z. Då får jag 6z2 minus 7z. Tecknet innan hänger ju alltid ihop. Så säg tyst för dig själv. Minus 4z minus 3z. Och då får vi minus 7z. Och sen så har vi plus 2. Är det som sagt, har du glömt detta? Kolla då på Dalles matte och genomgång på detta så kommer det att hjälpa dig.